Först lektion, when ni ritad jär. 1. When ni ritad jär. Ittad jär i ringa kulla. Ur jätter i sin jär kulla. Hon jätter emma. Uggomor i då. Edirit gottvito. Hon i rejla var trårig. Hon ser allt så nögd och glad. Emma bader i sjum kringt. 2. When ir ittað-jär. Ittað-jär ir en pojk. When jär isn jä pojkin. Han brukar renn och skrik skum. Ur jätter edan nar och nevum. Edi förlåter. 3. When ir ittað-jär för ett krytyr. Ittað-jär ir en racke. Han da ratjen i ditt stuen annitse, kanskje dir en vep. Han sviske rumpen da noge kumb. 4. Oen i det da for krytyr. Edar i ren eri, han i ditt stuen anneld. Og har sit han der eri noger. Han sit fellom bokkam, i grassi. Han gjett grasedan. Ikke gir erin slaik i feregoldiet. Nei, slaik gir han da sommer nir. Ungvitten nir han vajt. Du er derfor vitt og ur er i rupa. 5. Oen nir edar. Edar ir i en grane. Ukin nir han i feregold av grane. Og i fel grøn. Grånerir og grøner. 6. Jeg sier han i et aus av noger. Han duget sjån og vukket av auset i bygd. Fråman av auset irred i en kall og i en kelling. Sido en det gjerra. Ja, det knup om min umsu. Kallen kum min vattusiron. Og bjær vatnet. Kellingen stand næst gjeldem. Uveronum angeret i en kettil. 7. Edar ir en bønn. Bønn bruker vakken i april. Han kogar av til røyve. Brukum sjå ferder etter om. Men itt så kringt så slåkalle bruka. I snjebbjön jät i en fisk. 8. Oen ir edar. Edar ir ett baureid. Oa standet av baureid. Nu standet jem och gar dem. Avidapt edar ultiet. Nej, förare ständet i budum. Ire ditt gommalt baur. Ja, da baure vir alt ljot gommalt er. Iri di baure kringt? Nei, iru mitt da nok kringt.